Hej allihopa, Elias heter jag. Jag tycker väldigt mycket om att skapa och jobba med bild. Många av mina arbetsuppgifter här på kommunikationsenheten berör det. Bland annat så arbetar jag just nu med en QR-promenad där du kommer kunna gå en stadsomvandlingstur i nuvarande centrum från när Kiruna grundades 1900 till år 2035. Jag har även utformat en broschyr om Kristallen som man kan använda sig av för att lära sig mer om byggnaden. Det har varit ett jättespännande jobb.